sprit i sändningen. Det är inget bra. Vatten. Nej. Jag såg nog hur det var. Ja du Marco och Roger. Vi ska ju inte dricka sprit i sändningen. Men vi har någonting helt fantastiskt. Vi har nämligen Roger tillbaka. Jaha. Roger är väldigt, väldigt omtyckt. Allting som han säger älskar alla. Och då tänkte jag så här, vad bättre kan vara än att vi släpper lös Roger i en 8-timmars podd. För så långt kommer det bli ifall Roger får berätta alla sina grejer. Eller vad säger du, Marco? Får jag bara fråga dig, varför är du så fascinerad vid längd? Det har inte med längd att göra, det har med meter per sekund att göra. Det vet du. Jaha. Så att, för det är väldigt fascinerande att allt ska vara långt. Mm. Så jag undrade om det var någonting speciellt där. Ja. Det är ju så här, Marco. Vissa köper dyra bilar och vissa vill göra många långa poddar. Ah, det är så du kompenserar. Ja. Okay. Du vet, Marco, vi har ju blivit inbjudna till en annan podd. Som vi inte kan berätta vad det är för någonting därför att det inte är inspelat. Men de tyckte att 20 minuter, det räcker bra. Och jag sa att det får man inte mycket sagt på. Jag kan inte vara med, sa du då. Och så här, om vi ska återgå till Roger, så är det ju på det viset att han är en väldigt, väldigt populär gäst. Och därför så släpper vi in honom lite då, när det är precis så där. Man känner att men nu skulle det vara gött med lite Roger. Och just du så tycker jag att det känns gött med lite Roger. Ja, det var en snäll version på det du sa. Jag har för mig att till Roger så säger, nu är jag redo igen. Och vi bara, oj då. Redan. Var inte så det var. Jag tar för mig att det var så egentligen. Var det så det var? Nej, men ja. Så kan det ju inte ha varit. Ja. Men hur som helst i alla fall, välkommen Roger Nilsson tillbaka. Tack. Till Let Me Know med oss tre idag. Vad har du att bjuda på? Vad finns det? Vad har du liksom grävt fram sen sist? Ja, idag kommer det bli, som Marco alltid tycker att det blir så jävla spretigt när jag är med, så kommer han få hjärnblödning idag. Aj då. För nu, idag har inte jag specifika ämnen, utan jag har massa olika saker jag vill gå igenom som jag funderar på. Men då blir det 8 timmar. Jag tänkte vi skulle börja med Gene Simmons i Dalhalla faktiskt. Nej, men det är ju gammalt redan. Det är gammalt redan. Vad är det med Dalhalla? Med Dalhalla, det är till dagens datum 938 biljetter sålda till den konserten. Hoppla, hoppla. Ja, men då har du ju ökat med nästan 300, va? Ja, 300. Mm. Ja, men då går det fram. Det är bra. 3000 är siktet. Men de tar in 5288 på konserten liksom. Och 938 är sålda. Ja, men då är det på god väg dit alltså. Det är ju raggarväck. Jo, ett tips till alla när ni ändå pratar om Gene Simmons. Se till alla som kommer från Stockholm. Mycket viktigt. Det är raggarvecka uppe i Rättvik. Och jag har fått inside information. Man ska inte in i Rättvik när det är raggarvecka. Du kommer bli frustrerad. Du kommer hamna i slagsmål. För att du hatar gubbar som visar brevlådan. Och allt möjligt. Och du kommer inte förbi. För de har så långsamma bilar som ska puttra jätte. Och de kokar över och allt möjligt. Så att slå in i GPS när ni åker. Väldigt tidigt. För det är en avfart. En bra bit innan Rättvik. Som gör att man kommer direkt till Dalhalla. Så säger man bara hej då till Rättvik helt och hållet. För man ska inte in där på raggarveckan. Ja, då kommer aldrig ut därifrån. Nej, för det var en kund som sa helvete, eller då ska inte jag dit. För det är nämligen pest i Rättvik under raggarveckan. Det låter lite illa det där, men... Ja, men det är så illa. Oj. Du kan ju tänka dig Natta om hon kör bil. Hon kommer ju sitta och svära och kasta Red Bull på raggarna där och vara arg på dem och allt möjligt, så det går inte. Nej, men hon kan inte bli arg. Ja, det har du inte sett ännu. Vänta du bara. Sen måste gälla, då blir hon arg. Okay. Men vad heter det? Ni har väl köpt i Göteborg också, va? Ja. Det kan... Där kan inte jag sitta och avslöja nu. Jag har ju någon slags rykte om att jag inte köper biljetter alls. Det finns någon snäll människa som
Du har köpt biljetter till alla spelningarna, Björn. Ja, jag har köpt biljetter till alla svenska spelningar som vi vet om. Ja, ja. Ja, men det var ju bara förköpet där på 75 spänn eller konsertbiljetten. Det var ju den man köpte liksom. Ja, ja, ja. Det är bra. Det var ingen... Vad kostar det att komma in sen på det här på stället? 395 kronor tror jag. Men då får är det så dyrt? Då får man åka så mycket man vill också. Om man inte vill åka då kan man pruta. Jag tror inte det är en åkband. Jag tror att det bara är på parken. De har gjort säkert som Gröna Lund att nu för tiden måste du köpa åkband oavsett om du vill eller inte. Aha, okay. Ja, okej. Så var det när jag gjorde Berns önskan glad att vi fick gå in helt gratis där och spela in en sekvens utanför stora scen och Bernt stod och dräglade där och sa, här har jag sett Kiss. Men jag har en liten annan fundering med Dalhalla. Alltså biljetterna är väldigt dyra dit på Gino. Ja, ja men det är en exklusiv konsert. Han ska ju spela för 900 Firestarter där uppe. När jag tittar på andra konsertställen på hans turné så ligger biljetterna på hälften av pengarna bara på de andra ställena. Ja, men det är ju festivalspelningar mycket i Finland och sånt. Jo, men de där han inte har festivalspelningar ligger ju biljetterna på runt 56 euro. Ja, då är det Live Nation som lägger på rätt så bra. Men inte de arenor, inte det sådana ståplatsgrejer som tar in ganska mycket folk? Ja, det är ju dyrt. Här får vi ju sitta i sådana fina bänkar. Vi har ju mysiga sittplatser. Läderklädsel och allt möjligt och du kan luta dig bakåt och allt det här. Jag tror inte att det blir mer än 1500 pers alltså. Men du var negativ. Så många kan inte bli sjuka. Varför är du så här nu då? Du älskar ju Gin. Nej, det blir bara 15. Jag hade ju velat bara att det var vi fyra och Nattis typ själva på hela arenan. Det hade varit ju jävlat. Vad heter det? Herregud, ja. Hur många biljetter är sålda i Liseberg då? Vet du det då? Den statistiken går inte att få fram. Den går inte att få fram. Nej, på Dalhalla sitter jag och räknar stolarna hur många som är sålda. Känner inte vi en person som är någon form, inte artistansvarig, men något åt det hållet på i Liseberg? Det är väl bara att han har sig till oss? Nej, jag känner ingen där. Det har jag för att vi gör. Jaså? Jag får titta i Du får kolla, vem ska titta och återkomma till dig, Roger? Ja, för jag har ju köpt Göteborg också. Men det är ju bara en backup ifall det blir inställt på Dalhalla. Ja, men det blir det inte. Du behöver inte vara orolig. Så du ska inte åka till Göteborg? Om du får åka till Falun, Rättvik. Det kommer bara 5000 i Dalhalla. Ja, men det blir väl som vanligt. Man bara, nej, jag åker ändå. Så drar man till Göteborg likförvandlat. Ja, det blir såklart du åker. Det är ju bara en tågresa ner. Ja, vi har ju kollat med Dalhalla om de brukar ställa in spelningar på grund av dålig biljettförsäljning. Ja. Och de svarar att de ställer sällan in konserter. Ja. För även om det är liksom 1500 pers så kommer det täcka jeanskostnader. Så får de in pengar på maten och drycken och allt det där ändå. Så att det är nog inga problem. Nej, och det är ju bättre förutsättningar för Bernt här också att kunna skrika fram Firestarter, Firestarter. Jag tror Gene hör bra från andra bänk, det tror jag. Ja, eftersom jag sitter längst fram i mitten så kommer jag sitta pix, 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 plektrum, plektrum, plektrum. Ska du vara sån här som har en håv med dig då och sen hänvisa till ditt barnbarn?
Ja, ja, man får inte ha hovar med sig på konserter. Det har en fått erfara att hovar icke välkomna. Ja, sen dök det upp idag om Ace där ju. Ja, var det officiellt på Gröna Lunden? Ja, det är ju på deras hemsida. Oj! Men vi kollade med Gröna Lund och fick svaret att det där är inte alls säkert. De vet inte ens om han kommer i sommar. Men, nej, för att det beror ju på passet och Skatteverket där borta. Ja, men jag börjar misstänka att det där är en annons som ligger kvar förra gången det blev inställt. Det kan det vara. Det är den annonsen. De har inte koll på sin hemsida. Aha. Och då finns det ju alltid folk som... Nu vart jag jättebesviken. Men det går ju folk och söker på Ace Frehley och Gröna Lund. Och så får de upp den där. Ja. Och sen så kan de inte hålla sig. De måste gå ut i de här stora forumen och fråga. Är det någon som har hört? Är det någon som har hört något? Ja, och den här gången var ju nyhetsläckan Roger. Och så ringer Johnny mig tidigt på morgonen. Har du sett? Ace ska komma. Ah, vad fan pratar du om? Det finns ju på er grupp där. Så går jag in och tittar. Ah, men det är ju han som... Ja, men där måste du säga, det är ju farligt. Håller på att köra av vägen här. Så det kunde ha blivit en dödsolycka, säger Johnny. Nej, för när jag såg den så reagerade jag inte. Jag tänkte, vad fan, de bara bokade om datum. Jag tänkte, men det låter ju liksom ganska rimligt. Det kanske blir framflyttat eller någonting. Men sen så började jag tänka efter så här, va? Vänta nu, undrar om inte det här är från förra gången. Att det ligger kvar där på sidan. Det är bra, nu har du bra erfarenheter så nu kan du söka jobb på Aftonbladet Expressen. Du slår många av deras stjärnspäckade journalister på nyhetsgranska och fakta. Det var Natti som kontaktade Gröna Lund och frågade. Ja, hon tyckte pappa spårade ur lite för mycket. Nej, för jag frågade henne om hon hade sett originaldatum någonstans, om det fanns något sånt. Och då fick hon bara svaret att alla artister är ju inte bokade i sommar. Och vi hoppas ju att det här, men det är inte alls säkert att det blir någonting i sommar. Ja, bra Natte, det är bra, så ska det vara. Hur ska vi göra nu då? Ska vi ta bort det här påståendet? Nej, alla andra gör sådana här clickbaits. Det här är en clickbaits heter det då. fast det är ju inte där, vi vill ju titta det till... Till podden och till... Ja, men det här blir ju tittare till podden. För vi gör en påa där. Ace är på G och så klipper man direkt när man ska se att han inte är det. Klipp. Jag tänkte jag skulle gå in och skriva att det eventuellt var från förra gången. Så tänkte jag så här, nej jag gör inte det. Johnny håller ju på att köra av vägen så låt det vara det. Så kanske det står någonting. Stor bilolycka i Göteborg. Ja. Men där, bara för att avsluta Gin i Dalhalla. Ja. Hade det inte varit smartare om han hade kört en konsert på Cirkus istället? Ja, Cirkus eller Gröna Lund hade varit mycket, mycket bättre. Ja, eller någon där som Gröna Lund hade ju slagit på alla sätt. Om man ser utomhus, sommar och allt det här. Visst, det kan ju regna, men skulle det vara solsken så är det ju jättehärligt. Fast Gröna Lund är en värdelös ställe så tyckte jag att stämningen på Gröna Lund förra gången var så himla skön. Ja, det var ju magiskt den konserten. Ja. Så att han kunde ju spela på Skansen också, där uppe på den scenen där också. Där finns absolut. Ju han skulle alltså kört en trippel. Han, ena kvällen så står han på Skansen, sen är han på Gröna Lund och så avslutar han tillsammans med en sån här liten mysspelning inne på lilla Cirkus. Ja, och det är samma publik hela tiden. Ja. För jag tycker det är lite klantigt att lägga upp i Dalhalla med tanke på också att om det raggar träffar uppe. Men det kan ju vara så att Dalhalla har lämnat intresse och tyckt att det var så bra sist. Jo, jag vet ju att de, som jag förstod så hade ju arrangörerna i Dalhalla frågat Gin om inte de kunde göra någonting i framtiden tillsammans. Det är det jag har hört. Och då vart det väl så, men när man släpper liksom typ Lisebergs. Ja, det hade ju gått ut samma dag, men nu brann det ju där nere, så då sköt de ju på. Men undrar hur många de förlorar i Dalhalla på grund av att Göteborg men kom. Dalhalla är ju speciellt, det är ju fortfarande det här att nu är det Gin. Det är inte Kiss. Det är Gin som kommer och de flesta, de känner han för tunga, men de flesta kanske inte vet vem det är överhuvudtaget. Om du tar bort svinket och sånt här. Och då blir det ju svårt, så att det blir ju aldrig... Ska man vara ärlig så tänkte jag att jag pratade med Niklas förut. 3,5 förhoppningsvis.
Mer tror jag inte. Och då tyckte Niklas att jag var optimist. För han tog bort 1000 pers minst. Och så jag tar bort 2000. Ja, du tar bort 2000. Så jag är optimist och tänker på att han kommer dra. Det kommer lite folk från Finland och kanske några från Norge och sånt här. Men om det hade varit Paul istället, hade du kommit med folk då? Eller är han i samma bag som Gina? De är bara stora i Kiss men inte utanför. De är bara stora i Kiss. Det ser du på Spotify. Där har du resultatet. Ja. Ja. Det händer ingenting sen. Det är vi som vet det. Vi tycker att han är stor. Men det är ingen annan som tycker det. Tar du bort sminket så är de vilken rockstjärna som helst egentligen. Och det är inte så märkvärdigt. Nej, och då har du ju också minus show. Det finns ju ingen show. Han blir ju som Bernt brukar hata, så här Bob Dylan-aktig. Som tur så blir han inte lika tråkig som Bob Dylan i alla fall. Så att det är det som händer, att du tar ju bort så mycket som folk förväntar sig. Explosioner, blodregel och flygningar och allt det här. Du känner värme och allt det där försvinner ju. Sen tror jag också beror lite på vilket förband det blir också. Jag hoppas på inte ett skit. Inga förband alls, bara Gin. Jaha, okej. Okay. En myskväll med Gin så att vi kan sitta där uppe och ta en öl. Och så promenerar man lugnt och ner dit för att alla har sittplatser. Och så kommer Gin ut, nu börjar showen. Och så applåderar vi och så börjar han. För jag vet... Och då börjar han med Morning Light. Alltså. Ja, tjena. Jag kanske inte får säga det här, men det finns en person som har föreslagit band till Jeans hjälpreda. Oj, vad är det för band då? Vågar säga det? Ja, vad får jag höra här nu? Bernts favoriter, The Gems. The Gems? Självklart. Nu ser ju bara band backstage. Utan att tänka på konsekvenser. Du var ju stum sist när flickorna var med, så att du ska nog inte träffa dem så mycket mer. Det är ju som så här att då kommer vi ha kakprovningen till slut i alla fall. Ja, men tänk på att de har brottardräkter och du klarar inte av det. Jo, det gör jag. Tinsemos har ingen brottardräkt. Nej, men de andra har det. Bruce Kulick la ju ut för några år sedan en bild på en kassett från Pauls demo på Crazy Nights-plattan. Ja. Och den här kommer upp lite då och då i olika forum där folk håller på så här. Den här skulle jag vilja höra. Det roliga är att allt finns. Ja, allt finns väl ute på den. Får vi höra den nu? Är det nu vi ska få den? Alltså, nej, du lyssnar på Roger här nu. Så att du, vad han säger. Oh. Så det här är egentligen ingen punkt. Det är mest bara en information. Så när det här avsnittet släpps så kommer jag lägga upp en länk till komplett med alla låtarna. Ja, men det är bra. Det är 9 låtar. Jag kan ju bara säga vilka det är. Det är I Fight Hell to Hold You, Turn on the Night, Crazy Nights, When Your Walls Come Down, Time Traveler, Bang Bang You, My Way, Reason to Live och Hide Your Heart. Ja, och Time Traveler hade vi ju med på din senaste podd när du pratade där. Precis. Bra version där också. Ja. Var inte det de här... Är det inte några som gett ut en bok som heter Time Traveler? Nu tycker jag att ni känner igen det här. Vad hette de som sjöng den? Time Traveler? Nej, det var inte Time Traveler. Det var Sword and Stone. Det var Sword and Stone, ja just det. Det var den. Men den är inte med på den här kassetten. Det är därför jag blev lite så här, undrar... Är det någonting som han har tagit bort? Eller är det någonting som har kommit till efteråt? Eller att han har glömt bort att skriva det i titeln. Det kan ju vara en tidigare grej.
Absolut. Ja. Men alltså jag, eftersom det finns så lite med Paul Stanley i demoväg. Jim finns ju i hans låda liksom. Det är hur mycket som är. Paul har inte släppt ut knappt ingenting liksom. När jag lyssnar på de här låtarna som hamnar på plattan då, Crazy Nights och Turn of Night. Alltså demorna låter ju nästan som studioversionerna sen. Ja, men han har väl alltid varit rätt så duktig på det, att det låter väldigt färdigt. Jag har för mig att Alex också har sagt att hans demosar är väldigt färdiga. Ja, de låter nästan, det är inte identiskt som skiva, men det är väldigt snarlikt alltså. Ja, då är det väl det att han vet vad han vill ha. Ja, det är redan klart liksom. Ja, jämfört då med Gene Simmons som inte riktigt vet vad han vill ha alltid. Nej, då blir det lite annorlunda, för där kan ju låta när man får leta. Jaha, där är den biten och där är den biten och sånt här, så lite annorlunda. När vi ändå pratar om demos, Gene Simmons släppte ju sin den här boken och du fick boken och det figur och CD-skivorna. Och sen så jag tror det var bara boken och CD-skivorna. Det kostade typ $80 eller sånt där. $80 och jag var för sent ute. För det satt svårt som var borta. Ja, för att jag skulle beställa det där. Men jag gör det imorgon bitti. Ja, då var det för sent. Ja, då var det för sent. Jag tänkte att det fanns olimiterat sådär. Så jag varit lite avvis när jag såg att vissa la upp att nu har jag fått boken. Jag var tvungen att lägga upp det som ett jävla inlägg också. Jag undrar hur många exemplar man kunde beställa i stöten. För det finns ju de som tycker att varför köpa en när man kan köpa många. Ja, du tänkte, ja det kanske det fanns. Ja. Så här elaka jävlar. Ja. Just det. Men jag tänkte, alltså, det var 5 år sedan den här kom The Vault, va? Ja. Jag tror att det här är ett restlag och de ville bara bli av med de här grejerna liksom. Men alltså 800 plus frakt och lite tull. Du hade ju fått den där för 1500 spänn alltså. Ja, men 300, det var inte cirka så farligt. 300 i moms och tull, säger de som har fått den. Ja. Men det var inte så farligt tycker jag ändå. Nej, helt överkomligt pris alltså. För boken är fin. Så att det är men däremot fel. Något som inte är överkomligt. Det är den här som Kiss Online släpper ur, Creature of the Night, som kostar 10 lax. LP-skivorna. Ja, just det här. Just det. Jag förstod inte riktigt vad det var först när jag såg det. Jag bara satt och tänkte, tar de så jävla mycket betalt för de här kläderna, tänkte jag. Att det var något exklusivt. Jag förstod inte att det var LP-skivor först när jag såg det. För det tänkte jag att det släpptes för samtidigt som CD-skivor, men det gjorde det tydligen inte. Nej. Det var bara CD-skivsmoxar som kom först. Men folk var ju skogstokiga på att de tog 995 spänn för den där liksom, dollar. $995. Ja, det är mycket alltså. Oj. Hur många LP-skivor får du då? Men det här är ju konstigt, för folk knäller ju inte annars. De kan ju köpa en sån här double platinum picture disc för 5000 spänn utan att blinka. Ja. Men nu gnäller de när de får en jättebox. Men hur många LP-skivor fick man med där då? 10? Nej. Det var färre. Är det 5 eller 6 något sånt där? Ja, någonstans. Ja. Jag tror att det är 6 LP-skivor. Och sen fick du allt det här lullullet och allt det här. Ja, någon hoodie och lite grej. Får du CD-skivorna också då? Nej. Ja, det är bara LP-skivor. Ja, ja. Aha. Fina grejer. Ja, men den kommer ju många köpa, sen ligger den bara där.
Ja, men frågan är... Skivorna eller innehållet? Den här boxen. Ja. Men de kommer ju inte spela upp skivorna. Nej, för de är för dyra för det. Det finns ingen vits. Ja, herregud. Ja, okej. Okay. Ja, det är tur att jag släppte det där träsket i alla fall. Att hålla på och samla på vinyl. Det enda jag vill ha därifrån är den boxen. Hit med boken. Och turnébokskopian, den kan jag ta sen. Resten, varsågod. Ljud, skulle jag säga. Jag vill ha plektrumen. Jag svarade plektrum det. Ja, det är ju samma som den vanliga boxen fast i LP-format istället. Det är exakt samma saker i det med promokorten och plektrum och allting. Men det var lite lullor runt omkring och sen huxrus så kostar den liksom $995. Ja, de var dyra som attan. Aha, nu ska Bernt försvinna. Ja, nu ska han göra någonting. Nu har han varit och köpt den här Creatures-boxen. Jag har inga plektrum i min. Ja, men det där är ju en japansk utgåva. Bernt, det där är ju ingenting att komma med nu. Du är ju helt ute med de här. Nej, men du är helt ute. Du måste köpa boxen och du har varit för snål att köpa boxen. Här är inga plektrum. Men är det där är inte boxen. Nej, det där är ju lilla. Ja, det där är ju lilla boxen. Ja, men det där är snålisboxen utan stora låda. Ja, Bernt. Men jag har inga plektrum i de här. Nej, du har ju varit för snål, Bernt. Du måste öppna lädret. Det kan ju inte hålla på så här och komma med grejer. Men här finns det en bok också. Här finns det en e-bok. Då hoppar vi vidare med Paul igen. Aha, vad har han gjort nu då? Nej, jag tänkte på det här med att han hade en annan sminkning i början av 74. Ja, banditen, ja. Just det. Det finns en variant på den. Ja. Är det den du kommer att droppa nu? Ja, då finns det flera varianter på banditen. Ja. Ja, det beror på vad du menar med flera varianter. Det finns en som är helt svart inuti och en som är silverfärgad inuti så att säga i konturerna. Mm. Men Ace Frehley har ju varit ute och droppat information. Är det det du är på gång med nu? Nej, jag tänkte bara köra en analys på att undrar om inte han var på G och byta ut stjärnan emot det här sminket alltså. Nej. Det där var en rekommendation utan någon. The bandit makeup, which is very different. How did that start and then you ended up doing the star instead? Well, the way that actually came about was the star was first. Oh. And it's not quite so simple because you're painting a flat object on a 3D face. So you have to have it look like a star from the front. And yet, because of your nose, you know, you have to play with the perspective. Anyway, okay. So I did the star first, and then the president of the record label early on said to me, well, you know, it's kind of swishy, it's kind of effeminate, or you know, whatever. He also wasn't crazy about the way I moved around on stage. He thought, you know, you should be more macho, you know. And I thought, okay, I'll be a sport and at least try some of this. So I just came up with this Lone Ranger, you know, bandit as it became known. And it lasted maybe a month. Oh. And I just went, you know what? My gig, my face, my makeup. And I just went back to it. So a lot of people believe that came first, but it actually didn't. It came after. Well, how many public appearances, photo shoots, or shows did you do? Because if you Google Kiss Bandit or Paul Stanley Bandit, like quite a good number of images come up. I think some people have taken the ball and run with it. Like there are screensavers. People have made merch with this kind of alternate image of your face. Mm-hmm. How long a run did the bandit have? I'd say a month. I mean, but like, did you do a photo shoot? Like, where are these images? Oh, yeah. From? There's actually
two photo shoots by a photographer named Rayanne Rubenstein. And one of them has me in the star, you know, the star child. And then the other one has me in the bandit. So there's two very similar photo shoots. But, you know, I think there was one real photo shoot, and that was Rayanne's. And then there was a bunch of live pictures. Ja, men om du tänker efter, under klubbdagarna, från början så hade de ju bara liksom ingen smink alls typ. Och sen så fick de lite vitt ansikte, sen fick ju Paul sin stjärna. Men ändå nyårsnatten, december 73, och i januari, 8 januari och 26 januari så har han ju det sminket på de tre konserterna. Jo, men det har ju stått i böcker och hör för mig, eller så har jag hört det någonstans, att det var en rekommendation utav folket runt omkring Kiss. Okej. Okay. Att det därifrån det kommer, och jag tror inte han själv tyckte om det heller, för att han kände sig kanske inte bekväm i stjärnan från början. Att han är ju lite speciell på Stanley innan han förstod att han är en stjärna. För han hade dem ju även under när de hade rehearsal, alltså repetitioner. Ja. Ja. Så hade han ju det där också. Sen gjorde hon den här fotosessionen med hon Rubenstein då, med röda bakgrunden. Då finns det ju både med stjärna och utan stjärna. Ja. Det finns två grejer som han framkommit ganska nyligen. Det ena är Paul Stanley själv, som då har varit inne och diskuterat olika sminkningar. Och han berättade en sak som jag inte visste om. Och det var att under en period så testade han att vara helt rödsminkad i ansiktet. Bara rött, inget annat. Och Ace Frehley säger i någon intervju ganska nyligen, och jag kommer nu inte ihåg vem han blir intervjuad av, om det är någon av våra svenska vänner eller om det är någon annan. Men resonemanget går ut på att ett tag så hade Paul Stanley en outline runt sin stjärna. Så att det var... Det stämmer. I don't think that many people have realized this, but on this specific occasion, if you look closely on this, at this photo, you actually outlined the star with silver. Do you recall experimenting a bit with the design at the time? Well, that's very interesting. Yes. Very funny, because I didn't even remember that. I have no idea how many times I did that. I'm surprised to see it, quite honestly. I didn't do it long enough or often enough to even remember it. Okay, yeah, interesting. But this, you know, continue. I vaguely remember it, but it didn't. It wasn't worth the time, you know. And I have no recollection of doing it often enough that I would even recall it. Med Paul Stanleys eget resonemang kring att vara helt rödsminkad i ansiktet, ingenting annat. Hur hade det varit? Roger, du brukar vara bra på... Ja, men det hade jag aldrig sett. Det där är inte bra. Men Marco, du kan väl photoshoppa en där den är helt röd ansikte, så får vi se hur den bilden ser ut. Det vill jag inte göra ens en gång, för det var så dum. Det var en Bernt idé det där helt och hållet. Ja, men det är inte ens jag som har kommit på det. Jo, det där har du kommit på. Nej, inte ens när jag sov skulle jag komma på det. Det här är Paul Stanley själv. Jaha, okej. Okay. Men hade det här funkat, tror ni? Om man hade haft andra smink istället, hade det varit skillnad? Nej, för den är ful som fan, tycker jag. Jag tycker inte den är snygg. Det för mig till cowboy-tider. Ja, det är ju en Lone Ranger-mask. Jag tycker inte det har med rock att göra. Den passar inte in med de andra karaktärerna. Det är ungefär som Peter Criss sminkning på första albumet. Passar inte in med de andra. Nej. De är stilrena, han är plottrig.
Och jag tycker den här Long Ranger, den blir så jäkla dominant på något sätt, som en svart jävla solglasöga här i mitt i facet ungefär. Ja, silver i den. Jag tycker det blir så, då är stjärnan i sin enkelhet, den är så himla stilren. Sant. Som Ace och Jean och Peters original innan han börjar med de här jävla olika skiftningarna med färg. Jag gillar Peter Criss första när han är svart. Ja, du gillar inte den som är på debutskivan med andra ord. Nej, den är ful. Den är ful som fan. Den går bort. Och sen gillar inte jag Peter Criss när han har... Och samma med Ace Frehley när de börjar med så här ögonskuggor och det ska se ut där. Nej, jag gillar det här enkla svarta. Jean har bara svart, Paul har svart, Ace har silver och en svart kontur. Då passar det. Och så hade Peter Criss svart. Då räcker att han hade lite på näsan, det räckte. Ja. Sen hade han ju också rött läppstift här för mig. Så kan det vara. Ja. För jag vet ju när de lämnade in sina patentpapper på sminket 74, då satte de ju in Peters sminkning från originalskivan i det kontraktet. Så de hade ju antagligen inget patent på när han gjorde om det sen. Ja, den är ju förenklad och den är ju mycket bättre tycker jag, för då ser han far. Så tittar ni på de första bilderna på Peter Criss, han ser ju farlig ut då. Ja, men jag glömmer aldrig den här affischen som var med i poster. När han står med en kniv i... Ja, den är ju... Oj, alltså, och Jean rök den när han blöder. Ja. Alltså, de är ju de var ju jättehårda. De var jättehårda då. Ja. Peter var det hårdaste som fanns. Sen kom det här jävla krusidullandet. Och Ace fick så här... Heter ögonskugga de sätter på? Ja, precis. Ja, då är han ju på väg åt det här transhållet och jag har lite svårt för det där. Nu är inte jag så här SD att jag går igång på det här transerna som går prata på dagis. Det skiter jag blanka fan i. Det är upp till föräldrarna att säga vad de tycker om och sånt där. Jag har inga småbarn längre så att det struntar jag i. Men nej, det blir för mycket. Jag vill ha det här stilrena. Mm. Stilrent och det är snyggt tycker jag. Varför slutade Jean att sminka sig på ögonlocken sista åren? Det tror jag har med allergi att göra. För alltså i Dalhalla, vissa bilder jag har därifrån när han tittar upp, då ser det ut som han har liksom satt en sån här på ögat och målat runt liksom. Ja. För det är helt... Ja, men jag tror att det handlar om ögonirritation. Att han får ont i ögonen. Utan okay. Sminket. För du vet, det är ju smink och det är fett. Och nu är de ju inte så här unga längre och det rinner ner. Jo, men det ser inte klokt ut. Nej, men det där vänjer man sig vid. Så att han tycker inte om att ha sminket därför att tittar du på vissa perioder så har han varit väldigt rödögd. Och så ser det ut som att han har gråtit fast han inte har gjort det. Så att det är säkert allergi att det är jobbigt. Det är väl bara för att allt ska stå längst fram. Ja. Man ser det där. Sitter man i bit ifrån så märker man nog inte på det sättet. Och sen har du ju risken där om han svettas och det blir irritationsmoment. Då kanske handen åker upp helt plötsligt och börjar klia. Och sen har du ingen rolig svinkning helt plötsligt sen. Så att det är mer en sån grej man har gjort. Och där har ju Jean Simmons haft i omgångar har jag för mig också. Ja. Alltså kommit och gått ibland. Sen kan man ju diskutera om Jeans sminkning att den har blivit fulare med tiden. Och jag tror att det är mycket att göra med ansiktsformen som förändras med tiden. Det är ju variant. Ja, det blir lite haker och tittar du både på Paul och Jean så sminkar de ju ansiktet så att det ser mindre ut. För de drar av lite så här. Medans ansiktet egentligen fortsätter men du ser ju bara sminket. Då. Så det där har med det att göra mycket. Sen har ju inte Paul ändrat stjärna men Jean har ju haft olika sminkningar och sånt här. Ja. Och sen kan man väl säga att Tommy Tejers Ace-sminkning är ju lite annorlunda än vad Ace Frehley's har. Mm. Så att Spaceman-sminkningen får vi säga, inte Tommy Tejers-sminkningen, Spaceman-sminkningen.
Den är lite annorlunda. Den är mer grov hos Tommy Taylor än vad den är hos, har varit förut hos Ace Frehley. Mm. Ace Frehley hade finare och sen har den blivit lite grövre. Jag gillar ju Ace när hans stjärnor var helt silverfärgade. Ja. Alltså på Hot Rod and Hell-tiden och det där. Ja, det var stilrent och snyggt. Ja. Vem är rikast i Kiss? Vem som är rikast i Kiss? Ja. Vem har mest det är lågpengande frukt. Ja, vi kan ju säga då att Ace tillhör inte dem eftersom han har svårt att betala skatten. Peter Chris har sovit i under en pir. Ja. Hur var det med det där nu? Gjorde han det lite? Det får man ta reda på själv. Om man har sovit under en pir eller inte. Det finns många härliga videos om det. Du tog det ju upp, Roger, när jag hittade det här klippet där han är så jävla förbannad. Ja, de bjöd väl in på det. Pirmannen och Peter Chris i en intervju. Det var ju hur som helst. Och vi kan ju ta bort Erik Singer och Tommy Taylor. Mm. Fast jag för mig att Erik Singer och Tommy Taylor, de är rätt så sparsamma grabbar. Ja. Jag får den känslan. Mark St. John var inte rik. Det kan jag säga på en gång. Vinnie Vincent håller på och bygger upp sin förmögenhet sakta men säkert med galna fans som ska betala dyra pengar. Ja. Hej Bernt. Mm. Va? Ja. Du ska öppna plånboken till Vinnie. Välkommen Vinnie. Nej. Jag är medlem i hans nya gratisklubb på Facebook. Den är ju för oss. Har då. Han en gratisklubb? Ja, det har han. Den är också inte. Med. Jag är också med i den. Har han en gratisklubb? Mm. Nej, det är inte han. Det är en annan person som driver den. Det? Är det här Vinnie Vincent Legends eller vad det heter? Mm. Eller? Nej. Den heter någonting med UFOR. Någonting, jag kommer inte ihåg exakt vad den heter nu. Aha, okay. Nej, jag vet ju inte om det är någon annan som driver den. Men okay. jag misstänker ju det. Om han har en grupp som han tar betalt för så släpper han väl inte en som är gratis också. Det vore ja, men det kan vara we don't have the money. Okej. Okay. Yep. Ni får höra nyheterna 2 år efteråt så här. Ja. Vinnie Vincent kommer ut med en skiva. Förra den har året. Redan kommit. Ja, men den kom han ut redan förra året. Ja, det men du pratar om den här nya gitarren. Gitarren. Gå nu till vem som är rikast här. Vem ska vi gissa på? Gene eller Paul? Jag tror Gene. Jag har varit förvånad. Ja, avslöjar Bernt. Simmons, 400 millar dollar. Ja, han har suttit och googlat nu. Nej, det här kunde jag. Man är väl påläst för fan. Ja. Är ju Simmons rikast? Ja. Men det är väl inte så konstigt. Han har ju massvis med projekt. Paul Stanley har ju bara sin pizzaugn han håller på med. Ja, för Gene äger ungefär 400 miljoner dollar. Typ 4 miljarder alltså. Är det inte mer än så i alla fall? Nej, med tanke på att Paul har ju bara hälften. Han har ju 200 miljoner dollar. Men så om man vinner på Eurolotto så spelar man nästan i samma liga som Paul Stanley då? Ja. Men då ska jag satsa det på det. Nej, alltså 200 miljoner dollar, det är ju fan 2 miljarder. Vinner ja, men du vinner ju, du hade ju 1,5 miljarder på Eurolotto här för ett tag sedan. Ja, fan, det vet då jag. Spelar du i samma liga, då kan du ringa på. Tjena Paul, nu tar vi en pizza. där har du... Men... Så du menar att Gene Simmons är dubbelt så rik som Paul Stanley? Ja. Okay. Och han har ett nytt häftigt. Varumärke som han precis har lanserat. Som jag trodde du skulle plocka nu, Roger. Ja, det är väl det här vinet då? Jajamensan. Ja, är det vin nu också? Wine. Ja. Ja, yes, han har bara gjort ett vin som han har satt en stämpel på någon skitvin. Ja, men han säger han att det här är kvalitet. Det är ju samma sak med hans... läskeblask, den är gjord på äkta rörsocker och det här är inget ingen syntetiskt skit inte. Ja, där köpte jag Indianapolis och fick hur ska man smuggla det utan att det går sönder då tar man kontakt med Johan Kalén som ger dig en bubbelplastkurs. Hur man plastar in saker utan att det går sönder. Och hur var det nu Marco med Moneybag Cola? Det var inget speciellt. Nej, jag tyckte inte heller. Jag har några stycken oöppnade. Finns mycket, mycket bättre kolor än det.
I Mexiko tror jag det finns en bättre cola. Ja, ja. Men Paul, han är ju stort sett tjäna sina pengar genom Kiss i varje fall. Ja. Liksom, med låtskriverier och allt sånt där. Men hur är det med Tommy och Erik då? Hur rika är de då? Finns det information på det? Jag har inte hittat någon information på dem. Men om man tittar på Gene då, han har ju liksom licenserat massor med prylar liksom med Kiss-logger på, som han tydligen står bakom, så får de andra bara en bråkdel av det, för att det är han som gör hela jobbet. Det är lite spännande faktiskt. Ja, för jag tror att till exempel den här kistan, sista vilan i kistan, den tror jag att han låg bakom helt och hållet. Ja, det är ett kylskåp innan du dör. Jag sa. Ja, jag har känt på det. Det är ett kylskåp. Du kan ha öl i det som det är kall och fri. Jag var där på Indianapolis. Jag stod och tittade. Så kommer den där nissen och sa, oh, are you interested? Nej, nej, inte än. Och då sa han, du kan ha öl här. Och läsk, det är ett kylskåp. Okej. Okay. Men det är ju som det sägs att first you are coming, then you are going. Ja. Men den är snygg faktiskt. Och det, om jag säger så här, den är inte dyr. För att den har en kombinationsanvändning. Innan du dör så är det kylskåp, ölställ. Kommer kanske lukta illa för att du har festat och sånt där. Men du är ändå död så du känner inga lukter. Och tänker man, jag har för mig att den går på mellan 15 till 20 000. Och det är svenska pengar. Ja, svenska pengar. Och det är billigt för en kista. Jag skulle ju säga det. Att det kanske vore en bra idé. Ja, så att när jag ska dö så tror jag ska säga till barnen, beställ en sån. Och så kan den spela en trudelutt samtidigt också med USB-ingången. Där. Pop! Men det, alltså... Rock and roll night. Ja, det har jag sagt till bara. Rock and roll night, party every day. Det är det som ska spelas när jag dör. Men om det stämmer så har ju Gene licenserat över 5000 produkter alltså. Det skulle inte förvåna mig alls. Det är allt från... När någon kommer med en idé så tror jag att han snappar upp den och så licenserar. Sen om den kommer ut eller inte så har han den. Och är det någon jävla idiot som råkar göra den, då kommer det så här. Här är juristerna här nu. Fram med stålarna. Då blir det dyrt. Så att Gene Simmons, han är smart på det sättet att han är förutseende på den biten. Mm. Och det har jag förstått nu när Melker till och med sa att när han hörde att det kom en film så hörde de av sig till SVT och sa vi vill ha filmen. Ja, precis. Ja, skickade en kopia direkt. Så att det, och han samlar ju på böckerna och han får Destroyer också. Mm. Och den har ju syns på Family Jewels. Ja. Har det syns Kiss i Sverige-boken i hans vitrinskåp och Destroyer i tidningsstället. Så det är lite häftigt ändå att man har någonting vi i Sverige har gjort, Kiss Army Sweden, finns hos honom. Det är lite häftigt faktiskt tycker jag. Nu tänker jag hoppa till bandfavoritperiod Harder Than Hell. Vad händer där nu då? Det som du fjäskar på där. Nej, jag fjäskar inte. Det står inte mitt manus det där. Jag upptäckte för några år sedan när jag tittade på massa bilder från Hotter and Hell-turnén. Under en period så hade han alltså metallspika på armarna.
Okej. Okay. Jag skickar en bild till er, så kolla på bilden jag skickade till er nu. Nu? Har du skickat en bild nu? Ja. Nu. Har han metallspikar? Ja. Det kommer inget här. Vad säger du metallspikarna? Ja, så de där. Då? Är det metallspikar och inte tyg då? Det är inte tyg, för sen får han ju de här silverfärgade. Ja, just det. Det här är den här första dräkten han hade utan... Men är det bekräftat att det är metall? Det är metall. Hur vet du det? Var du läst upp det då? Det var någon jag pratade med som... Jag kommer inte ihåg vem det var. Det var någon... Det kan ha varit i crewet där. Ja. Jag pratade med dem på Facebook. För att det där var ju livsfarligt ju. De är lite fyrkantiga. Ja. Ja, på vissa ställen som sådana stora spikar brukar vara. Ja, för när jag såg den här bilden från början så bara, det är någonting som inte stämmer. Och så tittade jag bara, vad fan, det är inga liksom vadderade silver. Men är alla det? För tittar du på vissa på bilden, tittar du till exempel på höger sida. De som är lite högre upp där, de är mer avböjda och smalare och spetsiga. Än de som är på vänster sida långt ner vid armbågen. De är väldigt fyrkantiga. Ja, tror du inte att det kan vara blandat lite mjukisar? Ja, så kan det ju vara. Men... Så tittar du på skorna också. De är runda och ser mjukare ut. Ja, men de där på skorna ser inte ut som metall. Nej, och det är det jag menar. Om du tittar på höger arm där så är de också lite mjukare. Medan de som är vid armbågen där, de ser jävligt fyrkantiga ut. Jo, men alltså om du kollar på den där bilden istället, så där vart det ju sen. Det kommer en bild till där nu så ser du. Ja, men de där strutarna känner jag. Ja, precis. Ja. De är mjuka och fina. Men det är ju sånt här jag letar efter. Lite konstiga saker. Men jag tror att den här dräkten är lite en blandning utav både och. För vissa ser ut i den, om du tittar på vänster sida där han håller gitarrhalsen, de som är neråt där. Ja. De är mycket rundare och så jämför du på motsatt sida. Ja, de är så, spetsigare på andra sidan. Ja, och de här ser mycket mer kantiga ut. De är inte runda för de har en highlight där uppe att det ser fyrkantigt ut. Ja. Så där har du någonting annat än en tygbit. Det är bekräftat att det är någonting annat. Det ser, för de andra har inte den här bekräftade hårda kanten. Nej. Men Bernt, har du reagerat på det här någon gång? Jag har aldrig tänkt på det. Nej, faktiskt inte. När jag ser de här bilderna så tänker jag på att jag tänker på de här första åren då man höll på att prova och testa och ha sig. Och ibland var det flickvänner, ibland var det att man har köpt in dräkten ifrån någon av de här BDSM-affärerna på Manhattan. Så jag bara tänkte att ja, men det är väl en test, en utveckling eller någonting sånt. Och sen kom man på att det där var ju inte så bra i alla fall. Så då åkte ju spikarna. Ja, eller så har livet någon roadie. Mm. Eller det där vassa. Ja, för den där bilden är ju tagen precis innan konsert. Jag kommer inte ihåg om det var i San Francisco eller om det var precis innan Cobo Hall i maj 75. Mm. Jag är lite osäker. Det är någon i den tidsperioden i varje fall. Men det är väl helt enkelt sätt att kunna utveckla och testa och se hur funkar det här? Hur blir det här? Och så vidare. Men tittar man på den så ser man att det är lite mismatch. Det är lite blandat i den där bilden på de här piggarna. Vissa är runda medan andra är kantiga. Ja. Och de kantiga, de kan nog vara spikar. Mm. Men det är ju livsfarligt. Ja, nu har ju dödsmetaller haft hur mycket spikar som helst på sig ibland. Ja. Ja, så att de har ju klarat sig. För det finns en tredje variant. Jag skickar den också så ska ni få se. Här är ju mycket grejer, vet du. Nu vill du lägga in i podden sen. Ja, de kommer i podden. Ja, här har du då mjukisar. Men det är ju fortfarande, om du tittar på de här, de flesta på vänster sida ser mjuka ut. Ja. Men titta då på den här som är närmare där. Nu ser man inte den, men den highlighten
De ser det, jättespetsiga ut. Ja, för den ljusa här som är där, om jag visar där. Ja, precis. Den bryts inte av, om man säger så. För den borde ha blivit konisk. Så här konisk. Ja, precis. Och den blir inte konisk, det är bara ett rakt streck här till. Så att det är någonting som är rakt bara en lång bit. Och det, en spik är ju bara så. Ja. Och sen blir den spetsig på slutet då. Medan de andra är ju som så här jävla glasstrutar allihopa. Men, då, men den sista bilden så känns det som spikarna är tjockare än på den första bilden. Vänta, ska vi se här. Ja, men det är ju så här, men det är ju så här vadderade grejer. Så att jag tror de flesta är inte spikade. Den enda som kan vara en spik är de här som är på den här grejen här. Ja. De kan vara det, för de har en helt annan skuggning. För titta på de andra så ser du hur det vita highlighten går. Om du nu tänker jag som en figurmålare, för då kallas det för highlight. Ja. Det här är vita. Ja, den mjukas ut, medan på de här är highlighten lång och rak. Då är det ett föremål som fortsätter att vara rak och inte bli konisk. Så att där hade du vid figurmålarkunskaperna kom fram. Ja. Ja, så det finns ju bra med sånt också. Så att det är olika sätt. Så att, någonting konstigt har han där. Han var lite farlig där med andra ord. Ja, första tiden. Är det de dödsmetallerna har varit inspirerade? Shit, han har spikar. Jag har ingen aning, men det sjukaste är att det är aldrig någon som har diskuterat det här någonstans. Ja, det är bara dödsmetallerna som vet om det. De bara, det är vi som har kommit på det. Ja, men kisttokarna brukar ha koll på allt sådär, men vi har aldrig sett en diskussion. Jag tror inte man har reflekterat över det. Jag har ju sett den här bilden, hur många gånger som helst har jag sett den här bilden. Ja. Jag har aldrig reflekterat över att de där är vassa och farliga där. Mm. Det har jag aldrig tänkt på, för det nej. Jag tror inte man reflekterar över det. Nu ser du direkt när jag pratar om det. Nu ser jag att de ser farliga ut. De ser farliga ut nu. Så att, det är tur att Jim Simmons inte har dem där i alla fall. Då. Det hade gjort ont. Ja. Meet and greet när han lägger handen över den. Så, aj, så får den spik här. Och lite blod och lite grejer. Då skulle Hasse Alfredsson en spik i foten. Det är ingenting. Nej, inte om du träffar Gene Simmons. Då får du spika över hela kroppen. Då får du spika i axeln. Det är någonting annat. Ja. Nästa punkt handlar om clicktracks. Ja, nu har jag hittat inspelningar från Japan 2019. Det du hör i öronen på Kiss. Asså? Så jag lyssnar på Tokyo i clicktracks in ear hela konserten. Och det var faktiskt en upplevelse som jag inte trodde skulle vara en upplevelse. Okej. Okay. Varför var det en upplevelse för då? Jag trodde nämligen inte att de har alltså en person som sitter och räknar in låtarna live. Jaha. Så när man hör det här metronomen så här tick, tick, tick och så har man one, two, three, four så drar de igång låten. Det är därför Paul i många låtar, man hör han säger three, four så drar de igång. Han repeterar bara det han hör i hörlurarna. Jaha. Ja, det var jätteskumt. Och det roligaste med den här inspelningen är också att man hör när Paul sjunger och inte sjunger. Det blir dubbelsång i vissa lägen och ibland är det bara enkelsång. Då är det förinspelade som tickar. Finns det här ute? Ja. Jag hittade det av en slump bara. Men hur har det kommit ut då? Ingen aning. Är det någon som är arg på Paul eller? Nej, alltså när jag tittar, det är inte många som har tittat på det heller. Så att... Men är det äkta då? Ja, absolut. Det är äkta, okej. Absolut. Ja. Och det var från Tokyo där jag var också. Ja, det är från Tokyo och sen är det Osaka och sen var det någon konsert till också. Så du menar att i Tokyo sjöng han inte på riktigt på vissa bitar? I Was Made for Love sjunger han delar i låten. Man hör ju det.
Man hör när det är dubbla sånger, för ibland så blir det liksom lite fel med orden och såna här saker. Så du förstör min illusion här nu? Fast, på en perfekta konserten där Paul Stanley lät så bra. Men det är ju så här också, Roger, att jag har ju hört Doc McGee säga i intervjuer att det här är ju, det här är bara nys, det här som du säger. Nej, det finns evidens på det här nu. Är det Ace Frehley som har grävt fram det här? Nej, jag vet inte vem det är, men när programmet kommer ut så ska jag lägga en länk till de här också. Aha, på okay. Encore-sidan. Ja, det var spännande. Jag kan skicka den till er tidigare om ni vill lyssna. Ja, vi måste ju lyssna lite här i podden på det också, så att, det, ja. Så att alla hör vad det är för dumheter. Det är det som blir så speciellt märkligt. Speciellt ett sånt parti där man hör att han inte sjunger med. Ja, vissa, då hör du bara liksom det som är inspelat. Ja. Och vissa ställen så hör du att det är dubbla pålröster. Ah, okej. Okay. Det är inte det att det är stereo då? Nej, absolut inte. Det har ju gått rykten om det där så länge, fast han inte vill erkänna det. Och det finns väl rätt så mycket videos där folk har hittat att han inte står vid mikrofonen. Och det här har ju blivit nu en debatt om det här med clicktracks och inspelningar. Att alla de här så kallade stora 80-talsbanden, de lider lite av samma syndrom allihop. Att alla kör med clicktracks eller har förinspelat. Och Mötley Crüe är väl en av dem på tapeten. Där har Nikki Sixx har varit på tapeten, Tommy Lee. Det enda jag inte förstår, varför gör man inte Vince Neil när man inte hör vad han sjunger? Men det skulle väl vara så jävla uppenbart helt plötsligt. Shit, jag hör vad han sjunger. I de här inspelningarna så hör man ju till och med någon ropar, säger så här: wait, wait, wait. One, two, three. End. Aha. I slutet av låten också. Det var faktiskt en upplevelse. Jag trodde, jag tänkte sen när jag började lyssna på, vad är det här? Ska jag orka? Jag fastnade alltså. Du fastnade för att du älskar sånt där. Du satt och Vad är pappret? Sitter du där? Du mådde bra då. Ja, men, jag vet att det är många som liksom har varit inne och lyssnat på det här. Alltså. Ja, det är du och Niklas Olsson som kommer sitta och dregla där och tycka att det här är jättespännande. Glöm inte Alex Berg. Ja, han sitter också där. Oj. Nej, Alex tror inte jag skulle bry sig, för att det är nya Kiss. Han bryr sig inte. Nej, jag tror inte heller det. Han ska bara säga, men det vet ju alla ändå. Men det här hade varit fritt. Om det här hade varit clicktracks på 80-talet, då hade han varit där och tittat. Ja. Men då behövde de ju inte det. Nej, så det var ju en nackdel i sammanhanget. Ja, så att det sista gången man hör Paul sjunga bra, det är väl kanske... Är det på Live to Win-turnén där? Ja, jag tänkte precis säga, det var väl sista sprattet. Jag tror att det är sista gången vi hör honom sjunga bra. Det var 2007 i Australien som var avslutningen där. Det är riktigt bra. Here's one. We've never played. This comes off Dynasty. It's called Magic Touch. Det skulle vara sorgligt om det kom fram att det var fusk då också, men det låter inte som det. Det låter väldigt bra faktiskt. Och ja, jag tror inte att det är fusk. Rösten är väl på väg någon gång lite dit ibland, men
Det är nog sista gången han inte kraxar. För sen vet vi vad 2008. Då vet vi vad som hände. Det man kan roa sig med också, det är ju faktiskt att lyssna på Live to Win-plattan. Och framförallt med tanke på hur hans sångröst är. Och att han, jag vet inte om det är medvetet eller om det är låtarna som är skrivna sådana, men han tar inte i så förbaskat mycket. Som han han tar inte i på samma sätt. Och vi ska ju lyssna in den där plattan, och jag började lyssna lite på den där plattan. Mm. För att vi håller ju på med vår albumserie här nu. Ja. Och jag måste säga bara lite kort här, lite så här cliffhanger inför det avsnittet när det kommer sen. Jag var inte riktigt lika hypad längre på den skivan. Jag tyckte det var inte Kiss och det var inte Paul Stanley. Jag vet inte vad det var, och sen började jag titta. Det är ju andra som har skrivit så jävla mycket på låten. Mm. Alltså det kändes inte som det är Paul Stanley bakom, att det är mer att andra har matat honom med låtar. Han har gjort någonting. Men det kändes inte Paul personligt, tyckte jag. Det här är lite grann samma resonemang som har varit nu kring Ace senaste platta. Att elaka tungor vill säga att ja, men han var inblandad i 5% och sådär. Ja, men han har ju gått ut lite och sagt sen första. Ja, det, så är det ju, men han trickster killen, han älskar ju mig och han spelar ju som jag. Mm, mm. Och sen har han ju gått och sagt nej, det var inte så jag menar. Men, så att han råkade nog försäga sig lite för mycket en gång där. Och, ja. Och där måste man vara ärlig. Jag skulle vilja säga så här i det här läget, att ett litet stalltips till er som har olyssnade plattor ifrån 80- och 90-talet. Det kanske är som så att ni ska låta bli att lyssna på dem. Ja, det har ju Bernt sagt efter att vi har gått igenom Ace. Freelies kommit, då vart Bernt besviken och sa så här: fan, jag har förstört mitt 80-tal. Men samtidigt är det ju nyttigt att höra på det där och sånt. Jo, ja. Men clicktracken där, det blir spännande. Det var faktiskt en upplevelse. Ja. Så får vi titta vad det är för någonting. Och jag klarar av att lyssna en bit på det. Och jag skulle gärna vilja höra den biten där man hör klart och tydligt att det är en röst och som kommer Paul Stanley in och sjunger där också samtidigt. Ja, I Was May hörs det väldigt tydligt. Och det är inte den clicktracken de använde på i Australien när jag sa att han sjöng annorlunda. Utan det är en ren version utan oktavhöjningar och såna här saker. I Australien är det en specialversion endast för... Nej, den hörde jag i Dalhalla också faktiskt. Jag sa, du hört den i Dalhalla? Fick vi den fotbollsversionen då? Ja. Åh fan. Men det du ska förstöra för oss här. Jo, men... I Dalhalla var det ju äkta. Han slog ju sig på bröstet flera gånger och det var äkta och slog på jean och allt det här. Och det var också äkta. Ja. Men kontentan var att jag tänkte också så här, oj, hur länge orkar jag lyssna på det här liksom? Ja, ja. Men då får vi titta på det och kolla. Ja, jag lyssnar på, det är inga bilder, det är bara ljud liksom. Ja, så får vi titta vad folk diggar om det här och vad det blir för diskussion där. Om du blir helt nedröstad, Roger, och säger alla att det är fusk, det är inte äkta. Jaha, det är Ove som har varit in och fram och sjungit, säger man. Ja, precis. Nej, men det kan bli intressant. För jag tror inte att det är så många som har snappat upp att de här ljudfilerna finns ens en gång. Nej, det tror inte jag heller. För de kanske blockas väldigt fort. Om det är inte så att de har lyssnat på dem och tänkt att vad är det här? Och så har de hoppat vidare. Man kanske inte vet vad det är för någonting som du säger. Ja, det kan det ju också vara. Men det står så här på de här: Kiss leaked in ear monitor feed with click track cues and fake vocals. Oj. Det är det som står. Spännande. Mycket spännande. Ja, det där får vi hänga ut och så får vi göra en analys med allihopa där i vår grupp där vad de tycker. Ska Roger äntligen bli hängd här nu på Mariatorget eller är det Gamla stan de brukar ha hängningarna där? Ja, Galgbacken ligger ju vid Gullmarsplan. Är det Gullmarsplan de har? Ja, det är Galgbacken. Nej, Hammarbyhöjden för att växa. Då hoppar vi till 2007 då, eftersom vi pratade om det alldeles nyss, och Pauls röst. De gjorde ju en konsert på Soboba Casino 27 juli 2007. Ja, det var väl en sån här, var inte det en specialare?
Det var inte var det från början. Det vart en specialare. Ja, det vart en specialare. Jaha. Ja, för efter soundchecken så måste ju Paul dra till sjukhuset, för han har ju hjärtslag på över 200 slag. Det var den. Ja. Hjärtrustningen, när han fick hjärtrustning. Ja, precis. Och Jean går alltså in och säger att Paul har hjärtproblem, så han ska iväg till sjukan. Så frågar de publiken, vill ni att vi ska spela ändå utan honom? Och publiken bara, ja! Ja, han klarar sig, tänkte jag. Min tanke är så här, och om det var så jävla allvarligt, varför ställer de inte in Åke med? Utan, nej. Det kanske inte var allvarligt. Det kan vara att han fick så här hjärtklappning utan stress. Han kan ju vara stressad. Känner av någonting, och sen har de här läkarna sagt att det är ingen fara med honom. Att ni kan göra konserter, men jag förstår din tanke att det känns lite konstigt, men samtidigt, de måste ha fått en bekräftelse någonstans att det är helt okej. Okay. Men det roliga med den konserten är att de var ju tvungna att byta ut hela setlisten och ta bort alla låtar Paul skulle spela på. Så att det var ju på den här turnén de körde All America Man, ja. Där fansen, kommer ihåg att fansen fick ju rösta på vilken låt de ville ha med på turnén? Nej, det kanske de fick. Det kommer jag inte ihåg. Jag har hört talas om det här. Jag vet inte mer än så. Men det var så att de fick ju rösta på visst antal låtar. Där, och då var det All American Man som fick flest röster. Så de spelade ju den då på vissa konserter 2007. Så att antagligen skulle de ha spelat den här också, men hela setlisten var ju helt tillbakakastad. Eftersom alla låtar Paul sjöng på fick de ju ta bort då liksom. Var det då Jean la in Firestarter i setlisten? Nej. Han stoppade in Christine 16. Ja, vilken klassiker. Ja. Och där föddes nog idén med att Jean har folk på scen, för han bjuder upp fans på scenen i Christine 16 där. Ja, han hade ju ingen som sa till honom att det här är en galen idé. Så det ramlar upp folk där och ylar i micken och det. Ja, han gjorde det bästa av det. Han kanske var i chock han också, så att han inte visste riktigt vad han gjorde. Det kan ju vara så illa. Ja, så slängde de in Nothing to Lose också, som Erik Singer fick sjunga då. Ja, okay. Vad häftigt. Det är bra. Ja. Going Blind. Det här låter ju som... I ett liveset så sjöng någon gång. Ja, precis. Okay. Det var det jag var ute efter. Uff. Och sen är så seg. She och Parasite. Ja, det är bra grejer. Och sen var det då Black Diamond och ta Erik Sing hela låten. Så de fick ju göra om hela setet, men ändå när jag transpelar, vi ska se hur många... 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. De kör ändå 15 låtar. Hur många låtar han Paul var med på då? Inga. Ja, han fick det innan konserten, så fick han hjärtsnurren där. Det var efter soundchecken. Men han har ju aldrig haft det sen efter, va? Inte som har brutit i alla fall. Nej, inte som han har gått ut och sagt heller eller något sånt där. Det var väl Shark Boat han inte var med på också. Men det tror inte jag hade någonting med... Nej, för då låg han ju med någon influensa eller något sånt där. Det var en drastisk bild, och vi vart nervösa. Hur blir det med Tokyo och allt det här? Så, då ska vi hoppa till Psycho Circus. Det här är en riktig hoppning alltså. Jaha, vad hände där då på Psycho Circus? Vad tycker ni om Psycho Circus-skivan? Det är en stor rund skiva med ett hål i mitten. Ja, men vad tycker ni om själva skivan, alltså innehållet på skivan? När den kom så tyckte jag väl att den var bra. Idag tycker jag väl att, ja, bra. Den var helt okej. Och man såg fram emot den. Och Psycho Circus-låten tyckte jag var bra. Idag tycker jag väl att... Ja, jag vet inte. Jag lyssnar väl på det som är väldigt udda på den. We Are One och The Journey of Thousand Years.
Ja, det är de två bästa låtarna på plattan. Det jag lyssnar på lite udda låtarna. Psycho Circus tycker jag själv är lite tråkig. Ja, och säger man då? Det är en tråkig låt. Jag har inte någon större uppfattning om den plattan, för när den kom då var det ju garderob och... Hade du ingen brevlåda i den där garderoben så att du kunde få ner skivor i den här fall? Nej, det gick inte att spela dem in i garderoben. Det var det som var fel. Jag förstår mig inte på din garderob där. Du har isolerat dig som en jävla Eskimo här. Det har snöat in. Ja, men Alexander Johansson kommer släta ut med 2016. Jag har försökt och nu under de här åren och komma ikapp med alla sådana här spännande saker. Ja, vad tycker du om Psycho Circus då? Men har du lyssnat på den någonting? Jag tycker det, nu börjar det låta lite obehagligt här. Det låter lite tvång över. Han har inte kommit dit än. Han är på Hot in the Shade fortfarande säkert. Hot in the Shade. Jag tycker ju den skivan är skittaskigt producerad. Psycho Circus? Ja. Ja, är den så dålig? Alltså, var det inte någon Bruce-fan... Fanbank eller något sånt där som gjorde något sånt där. Och han var ju duktig på sin tid. Han var en av de stora som var runt där. Och så dåligt var det. Vad är det du vill komma fram till? Att du vill säga bara att den var dålig? Eller är det du vill säga? Skitdålig. Nej, när jag lyssnar på Psycho Circus idag så lyssnar jag på råmixen istället. Ja, så varför då? För att du tycker att han... specialare. Okej. Okay. det är dit du vill komma. Så när du lyssnar på Psycho, då kan inte du bara klicka på den här vanliga. Du måste lyssna på specialaren då. Ja, råmixen, för att där har du alla de här one, two, trumpinnarnas inslag och allting. Låtarna är bättre där än vad de varit på den färdiga produkten. Säger det inte mer om dig som personen än om skivan egentligen? Undrar jag. En liten fin smakare. Jaha, okej. Okej, ja. Nej, men jag har inte hört det, så jag kan inte säga att någon räknar in. Det vet inte, ger det någonting speciellt eller låter den annorlunda? Ja, alltså, låtarna låter exakt likadant, men det är annat basljud, det är annat gitarrljud, det är mycket, mycket tyngre också. En originalplatta. Ah, ja, okej. Du tycker Psycho Circus är för poppig annars då? Ja, men den är konstigt producerad på något sätt, det är det jag menar. Men som sagt, när programmet kommer ut så lägger jag en länk alla råmixarna, så då kommer du kunna lyssna på dem också. Okej. Okay. snäll är jag. Ja, vad bra. Men det roliga är ju egentligen, om man tittar också på Psycho Circus, de hade ju en A- och B-lista, eller producenten Bruce hade ju en A- och B-lista, vilka låtar som skulle vara med. Det här var de som var topp liksom. Och sen var det B-listan, och det var lite sämre saker då. Och vissa av de här låtarna ligger med i den här mappen också. Och jag förstår inte hur de har tänkt här alltså. Vilka är A-låtar då? Ja, men det är We Are One, I Am Yours. Den släpptes, han hade ju den i Family Jewel där. Aha, okej. Okay. Ja. Into the Void, Ace.
Och sen är den här I Wanna Rule the World som dök upp på hans soloplatta sen. Rain Keeps Falling. Skitversion. It's My Life. Within. Till och med den låter bra på råmixen. Jaha, men den är ju inte bra, den låten överhuvudtaget. Nej, det fast det är din demon, så den är inte bra. Den är inte bra. Vi ska inte gå igenom allihopa. Nej, man tyckte You Wanted the Best också. Det är ju den sämsta låten på hela plattan. Nej, alla sjunger ju på den. Vi är heta, vi ska stå till. Och så kommer den så här, vi är ännu hetare. Den är ju jättebra. You Wanted the Best. Det som är det roligaste på B-listan så har jag ju med den här Master of Flash. Det var en låt som... Vad är det för låt då? Gene köpte ju den av... Vad hette han då? John Montgomery. Från The Brats. Var det där han spelade? Jaha. Köpte han den låten utav honom för att ta med på Psycho Circus? Nej, han köpte den där redan typ 80. Okay. Och så den första versionen typ från 80 är ju med i The Vault. Men när du rabblar de här grejerna här nu, så då är det ju det här myten om Psycho Circus som vi hade. Det har vi ju förstått för länge sedan att det var en myt att nu ska Kiss göra en platta tillsammans. Nu är allt som vanligt. Ja, tjena. Nu ska vi göra tillsammans. Vi ska grilla marshmallows och ta en råbiff eller vad som helst. Och ta en öl och diskutera hur låtarna ska vara. No. That was the only one. I had submitted a couple others, but you know, I've never really brought those to fruition. The Psycho Circus, I had very limited involvement. You know, I wasn't invited to the studio. You know, when you hear Paul and Gene talk about it, it's like I didn't show up, or you know, the reason I'm not on any of the songs is because I wasn't asked to be on them. You know, whereas they try to make it look like I was absent. You know, I just wasn't invited to any of the sessions. Det vart ju ingenting utav det där, för de andra vart ju utlåsta från studion har jag förstått. De fick ju inte komma in. Nej, precis. Nyckeln var borta. Nej, vi har tappat nyckeln. Men vad gör ni där inne? Vi mixar skivan. Så att det var väldigt konstigt det där. Och det var ju ingenting man pratade om ens en gång när man gjorde press på den där. Det var ju utav vi har gjort tillsammans. Ah, ja. Och sen kom det ju fram sen när det började koka ihop att det här var ju inte så. Och Peter, Chris och Ace var lite sura och då kom ju sanningen fram. Som jag förstår så är det ju Tommy Taylor och Bruce Kulick som spelar de mesta gitarrerna. Ja. Sen är det han Kevin Valentine som spelar trummor. Men där har vi ju det här vanliga dilemmat där Gene och Paul och säger att ja, men Ace och Peter är så jobbiga. Ja, men varför ska ni alltid vara förmyndare av alltihopa och bestämma alltihopa? Det blir ju en jobbig situation, ja, de själva absolut, gör. Absolut. Att man låser ut folk och släpper inte in dem och säger att de är värdelösa. Okej, Peter Criss har väl haft svårt att skriva låtar för det är alltid andra som skriver låtar till honom. Men, så att, ja. Men blir det inte, vad ska jag säga, när man stänger ute dem... Är det inte resultatet vi är ute efter egentligen då? Jo, men resultatet blir ju inte den drömmen vi hade. Nej, det Psycho Circus, om du säger Psycho Circus presenterades, jag kommer klart ihåg tydligt. Jo, jag vet också att de gjorde det. Det skulle vara gemensamt. Nu är vi tillbaka, allting i lägerelden, marshmallows och alltihopa. Vi ska ha Destroyer-dräkten, vi ska se maffiga ut och häftig show, 3D, nya låtar där vi alla ska. Det var det ju inte. Nej, och det är det som jag tycker är tråkigt med den skivan. Att den ger en illusion av att det är någonting. Medan det är bara två stycken. Deras projekt helt och hållet. Ja, fast det är lite samma fenomen som hände med Dynasty och Unmasked. Men Peter är ju ett undantag i den frågan, för att vara ärlig mot dig själv och säga så här, hur mycket har Peter gjort på sina låtar? Ja, det är väl inte jättemycket. Är det den gången han har gjort någonting, så är den här One for All-skivan som man inte kan... Vad hette den? We Are The World eller One for All, eller vad hette den skivan? Ja, den där.
Ja, den där. Som, oh my som God. Inte finns på Spotify ens en gång. Du får gå upp på YouTube. Jag trodde jag ägde den, så jag gick igenom och tittade min CD-samling. Vad hette den? Hette den inte Out of the World eller någonting? Hette det inte One for All eller något sånt här? Ja, men var det inte typ en jord med massa flaggor runt eller ja, någonting? Ja, med svenska flaggor och allt möjligt runt det. Och att jag pratar om den är ju på grund av att vi håller ju på med den här serien där, och Daniel tycker absolut inte att vi ska prata om den skivan. Jag håller med om, för det måste vara bland det sämsta som har gjorts. Den ingår i det där, och då ingår det i lyssningsprocessen. Är den så? För att... It's a hell of a crime. För att vi har ju lurats att tro att det är så med de första Frillis Comet-plattorna. Är det så när det gäller Peter Criss? Eller har vi ändrat uppfattning? Den heter One får... for All. Ja, det är någonting man får ta rätt på i ett kommande avsnitt av den här podden. Ja. Och så får vi se. Den kanske har blivit bra och fin och fantastisk. Nej. Men han är optimistisk. Ja. Alltså när han spelade in den där, så borde någon ha sagt till han: det här är inte bra, släpp inte ut det här. Nej, men nu får du tänka att han tyckte att det var bra. Ja, ja. Han bjuder ju in sig till sin värld. Det är ju som om du besöker någon. Ska du komma hem och säga: fy fan vad fult du bor här? Det säger du aldrig hem hos någon när du kommer hem till någon. Ja, om jag tycker det så. Nej, det skulle du aldrig våga säga. När du går ut så skulle du säga till din partner: fy fan vad jävligt du såg ut där över. Men du skulle aldrig säga det till den personen. Nej. Nej. Mår du dåligt så skulle du hitta på en orsak för att komma därifrån. Jo, men samtidigt ska man stå som när alla klåpar och säga: det här är jättebra, när man inte tycker det då. Ja, men det är ju han som bjuder in dig. Det här är min platta. Han bjuder in dig och lyssnar. Sen är det upp till dig, gillar det eller inte. Och så är det klart. Och vi har alltid det här problemet med alla Kiss soloprojekt, så finns det ett typiskt problem, och den tar vi upp i de här poddarna där vi diskuterar. Det är det att man ska alltid ha i åtanke på att det här är inte Kiss. Nej, det är sant. Det har ingenting med Kiss att göra. Ingenting. Det är bara som Ace Frehley på Frehley's Comet. Och de är ju bandskivor, de två. Det är ett band. Och då får vi någonting som, vad jag vet när vi har diskuterat det, så har vi alla den här känslan att det är någonting som är fel i det här bandet. Ja, så kan det vara. Och då glömmer vi bort. Vi glömmer bort att det är ett band med en av våra idoler. Och samma är det med Peter Criss. Har hans soloplatte någonsin varit omtyckta utav oss? Vi förstod ju inte 78-plattan. Nu idag förstår du den, för du tar fram den som ett lufta den, låter den luftas en halvtimme innan i ditt rum, stoppar in den i CD-spelaren, den är färdigluftad. All arom och mystik kommer ut ur skivan, och du förstår idag att det finns rätt så bra låtar på den. Men 78, när du hade bara få dina första finnar och du var hård överallt, då förstod du inte ett skit utan den här skivan, för det här var ju ingenting för dig att lyssna på. Nej. En mogen produkt, helt enkelt. Ja, men ändå var det den skiva som sålde mest första veckan. Ja, men det kan ju vara att det var ett jävligt snyggt omslag, så det kan vi inte ta ifrån skivan. Fruktansvärt snyggt omslag på det. Men när du pratar om Frehley's Comet, jag älskar ju första plattan. Med Into the Night och Rock Soldier och de här låtarna. Jag tycker den är jättebra, den skivan. Du, det blir intressant att höra vad du säger nästa fredag. Ja, du kommer nog tycka samma som vi. För att, oavsett, vi la ju upp en liten glimtare där, så är det ju nästan alla har samma åsikter där.
Ja, men första Freelance kommit, den tycker jag är riktigt bra, den skivan. Sen är det skit. Den andra lyfter ju ett steg högre då. Nej, för fan vad dålig. Aha, oj då. Det finns en kille som heter Kare Sharaf. Bernt borde veta vem det är. Under ett annat namn. Han ser ut som ett frågetecken. Kare Sharaf heter han. Eldin. Förlåt? Jo då. Eldin. Eldin? Ja. Eldin. Han var gitarrist i Vasa Express. Vasa Express, men det känner jag till. Alla till. Det är ju Åker på sig Erikssons band. Ja. Nej, de fanns på skivbörsen. Svensk hårdrock. Ja. Det är riktigt det... bra grejer. Men de grabbarna var ju lite äldre än pojkarna Kiss. Men han, Kerry, han flyttade ju 1980 till USA och var ju gitarrist i Billy Squire, heter Squire eller Squire? Squire. Ja, i hans band, så han spelade ju in en skiva 81 som heter Don't Say No. För året innan var det ju Bruce Kulick som var gitarrist i det bandet. Intressant. Och han... Det var en notis en gång i en okej-tidning om att här är svensken som den enda svensk som har provspelat för Kiss någonsin. Jag har inte hittat på den här artikeln. Nej. Men när du säger enda svensk, gick det ju inte rykt om att Yngve Malmsteen kan ha varit aktuell. Nej, han gjorde aldrig det. Det var bara snack det. Ja, ja. Nu är det här väldigt, väldigt spännande. Eftersom jag vill minnas att i en av de första Roger-inbjudningarna så drar Roger igenom alla som har provspelat för Kiss. Ja, men den här missade jag då. Han uppdaterar listan. Ja. Magnus, du har Roger uppdaterat listan. Ja, men det var ju Åke Eriksson som spelade i Vasa Express. Ja. Sen var det väl, vad hette hon som sjöng där? Är det han som spelade sen i Bedlam? Åke Eriksson. Det är samma Åke Eriksson. Men ja, han gjorde ju även en liten avstickare som hette Attack. Ja, just det. Han var kompaktmannen. Och sen var han ju den här skräckfiguren som alla trodde att var Gene Simmons. Blödaren, just det. Okej, hur fan kunde man tro att det var Gene Simmons? Man såg ju att det inte var Gene Simmons. Men fan! Ja, men det var ju för att Hans Hattvig är genialisk. Han skapar uppmärksamhet av ingenting. Så vem var det som kritiserade här när Roger gjorde clickbaits? Förlåt? Vem kritiserade Roger alldeles nyss när Roger gjorde clickbaits? Så kritiserade en person här i den här gruppen här. Man ska inte göra sånt. Nej. Och nu helt plötsligt, Hertvig, han är genialisk när han gjorde clickbaits på sin tid. Fy fan, det där var inte okej, Bernt. Ja, men han är ju regeln som bekräftar undantaget. Han kan ju, som jag sa, han kan göra allt av ingenting. Ja, men Roger försökte ju här nu göra en clickbait. Ja. Men han Roger, lyckades, för Johnny håller ju på att köra av vägen i Göteborg, han lyckades bra där. Men Roger är fortfarande inte, förlåt Roger, du är inte Hans Hattvig.
En dag. Precis, en dag. En dag. Ja. Ja, men det var det med audition. Jag var ju tvungen att ta upp den biten, om man säger så. Lever han fortfarande, den här killen? Vet vi det? Ja, enligt de uppgifter jag har så gör han det, ja. Ja, men då är hur mycket äldre än Gene Simmons och Paul var han då? Oj. Då måste jag kolla när han var född. Alltså, för det... men han var där i New York och spelade för dem då? Som jag förstår så var det så. Vänta, ska vi se om jag hittar något... Lite häftigt. Det är ju en fjäder i hatten att han har varit där. Där har du något att jaga reda på, Bernt. New York, här kommer jag. Ja. Vi betar av alla grejerna här nu. Ja, leta upp honom och få honom att bekräfta det här. Det skulle vara häftigt. Ja, vi har ju några sådana här spännande grejer som ska upp i ljuset, så att säga. Och det är flera personer som vi letar efter. En del är lite svåra att komma över. Men vi klarar det. Och säger nej. Vi har fått väldigt bra källor nu till en person också i alla fall. Den där som du berättade sist. Vi säger inga namn, men det var intressant det där. Någonting som har påverkat oss alla på 80-talet. Där har ni hur han ser ut i varje fall. Jaha, har du skickat en bild här nu? Ja, men jag hittar ingenting. Vi kan visa lite snabbt här, men jag lägger upp en ordentligt. Ja. Men det där måste vara från den tiden då. Det kan inte vara en nytagen bild. Nej, det är ändå från den tiden. Ja. Däremot så dök det upp ett meddelande här i min chatt precis. Aha. Tjena, chatta just med en Ace man. De vet inget om Grönan. Nej, men det är bra. Då har vi fått bekräftat att det är ingenting med Grönan ändå. Nej. Okay. Det är ju... Vänta taget nu. Ace Band är ju Jeans Band. Och Jeans Band är ju ute och spelar med Jean och inte med Ace. Ja, men de kanske gör en sommartidig turné. Du tänkte inte på det. Nej, så kan det ju vara. Det beror på hur fort han får in pengar för 10 000 volts där. Ja. Jag tänkte vi skulle dra ihop det här nu, säcken här nu. Så nu ska vi snacka lite om Jeans operationer och hans förhavanden. Okej. Okay. Någon gång 80... Där måste jag fråga Bernt om. När Kiss var 80, hade Gene Simmons tandställning då? Nej. Och 83, då jag träffade honom, så såg tänderna fortfarande helt normala ut. Alltså inte någon som har varit med tandställning. Men det finns ju bilder Jo, men han har det här snöret på tänderna som han har i USA. Det finns bilder där han har... Och det påstås att det är från Europa. 80. Nej. Var det inte på Dynasty-turnén han hade det? Alltså, det hade varit så pass upp... Det hade väckt så pass mycket uppmärksamhet. Jag menar, vi vet ju alla när vi har en kompis som har tandställning. Jag menar, det är svårt att dölja. Jo, men det här är bara en sån här tråd som går framför tänderna. Mm. Det är inte i det Jaws. Det är inget pågräls alltså. Nej, det är inte det. Det är ett tråd och den kan man se på vissa bilder, men jag kommer inte ihåg om det var Unmasked eller Dynasty, men det är någon gång i den vevan. Ja, för men han kan ju bara rätta till att han har haft underbett och så har han rättat till lite underbettet. Fast det var ju på överkäken. Då kanske översäkaren var för långt fram då. Han måste rätta till. Eller så är det tänder som måste rättas till. Som jag vet ju att tidigt på sig. Så hade han ju som en glipa. Alltså du vet att han kunde stoppa in mynt på ena sidan. Om det var det han skulle dra ihop för att slippa. Men det kan det vara. Tänder rör ju på sig. Tappar du tänder där så börjar tänderna röra på sig. Ja. Då kan du få en sån här Tore Skogman-glugg. Precis. Men jag tänkte det var det jag skulle fråga Bernt. Bernt håller på här med Tore Skogman. Ja. Bara en hundring än så länge, så det är dåligt. Nej, men eftersom Bernt var med på den tiden och träffade honom, det var därför jag frågade om... Ja, och jag kan säga i ärlighetens namn, nej,
det var inget som jag lade märke till överhuvudtaget. Tänkte du på det överhuvudtaget? Du var ju så uppspelt där ändå. Jag tror inte du tänkte på det. Nej, nej Bernt. Blir du så till dig i trasen utan när vi intervjuar lite rocktjejer eller när vi intervjuar Melke Becker, att du inte kan hålla det eller när det heter Messiah du kan inte hålla det. Nej, Gene Simmons, du var helt borta. Jag var helt borta. Marco, jag har precis nyligen haft en väldigt fin kontakt med Messiah. Han är en fin man. Han är en fin man, han tänker på dig. Ja, det är bra det. Ja. Och då vart du alldeles till de mjuk i köttet där och så. Ja, men vad har han gjort mer för operationer då? Nej, sen gjorde ju han och Shannon gjorde ju 2007 tror jag det var, när de tog bort rynkorna runt ögonen. Ja, när han såg ut som en kines. Ja, precis. Den skulle han aldrig ha gjort. Förlåt, Jean, men... Ja, men han ser inte så farlig, ser han inte ut. Det är ju värre med Shannon, hon ser ju ut som alla andra amerikanskor, så att det... Ja. Jag tycker inte jeans är så... det har rättat till sig rätt så bra där ändå. Jo, men det såg ju inte kul ut precis efter operationen. Nej, ut sig kines liksom helt svullen liksom. Sumobrottare som har gått en fight så här, aj. Ja, typ. Men det finns ju en till däremellan alltså som... Ja. Jag vet inte om han... Han måste operera sin näsa alltså. Han måste ha gjort den här hooken som han redan fick kritik för på Michael Douglas show. Ja, för kommer ni ihåg det? Då sitter han komikern där. Jag skickar bilder. Titta får ni se. Kommer ni ihåg komikern som kritiserade hans näsa där? Nej, vad var det? Michael Douglas show. Den sitter och ska spread my wings. Ja, den där tanten som bara... Ja, hon var ju jättestor komiker i USA. Hon var så stor. I got a new rock group for you, Tony. This is their latest album, which I'm going to show to camera right here. But before we see them perform, I want you to meet one of the members of this act close up. Here from Kiss is Gene Simmons. Excuse me while I spread my wings. Oh, yeah, go right ahead. Hey, can we do a close shot of the shoes, please? Look at these shoes. I mean, let's turn them this way so we can see them. That is something. Incidentally, he's up for adoption. I refuse, Cody. Gene, what are you? I'm really just a member of KISS, you know? Who dreamed this up, this get-up? We all did. How many members in the there group? There are four members. You know, your audience really looks appetizing. Oh, really? Are you a bat? Yes. Actually, what I am is evil incarnate. And some of those cheeks and necks look really good. Why the costume? Why the costume? I can tell he's your type, Tony. I can just tell. I really like her bat formation. Open up, Tony. Is your mother watching today? I hope so. Yes, it'd be funny if under this he was just a nice Jewish boy. You should only know. Where are you? I do. You can't hide the hook. You can't hide the hook. Och då tycker han så här, fan, syns det så tydligt? Ja, för om vi tittar på bilden, den från 75 där, så ser ni att han har ju liksom en... Och så jämför den från 82, den är ju helt rak alltså. Ja, men det han har en rätt så... Du menar att han har skrapat lite på näsan där?
Den är ju inte så att jag har aldrig stört mig på Gene Simmons näsa, för den har funkat i sminket rätt så bra tycker jag. Ja, men just från sidan så syns det ganska tydligt att han har ju liksom en, vad ska jag säga? Men då är det väl värre med de här näsorna som har svullnat med tiden, som en Mr. 10,000 volts har. Han har ju rätt så svullen näsa nu för tiden. Men vad jag är ute efter är att det är ju aldrig någon som har diskuterat det här heller alltså. Så här, det här är typiskt. Nej, ja, men jag tycker det är inte så mycket att diskutera hans näsa. Den passar in där tycker jag. Jo, men om du tittar på den andra bilden så har, där har ju, den är ju helt rak där. Ja, men då får han ha en rak näsa där då. Ja, men då måste ju han operera sig någon gång. Ha, det heter skrapat bort lite på benet här. Skrapat. Ja, okej. Okay. Ja. Jag är inte så belevrad. Tittar du inte på sådana här butcher och sånt här? Och gör det? Nej. Ja, men här har han ju den här... Han har ju judisk påbrå, då har man en hook. Hur ska du annars känna igen? Nej, jag vet inte. Man måste... Herregud, man måste ju få vara den man är. Man får ha den näsan som man har. Det är inget som vi ska se. Ja, men nu är Roger fascinerad utan näsa, så låt han få den. Men, nej, men han måste ju ha stört sig på det som han har ändrat det. Oftast blir det ju störningsmoment om det är det folk tittar på eller säger någonting som han fick då på Mike Douglas show för att höra det. Det har inte jag reflekterat på. Att någon säger you can't hide the hook. Det är nog inte så jävla roligt att höra det när man är runt 20 där och få höra det att du kan inte gömma din judiska... man ser att du är judisk. Ja, så du menar att det är den där stora komikern, tanten alltså. Det är hon som har sett till att han var skrapa näsan. Hon hade ju också så här batwingar. Kommer ni inte ihåg det? Jo. Jean visar, du har också spread your wings. men det är ju en klassiker tycker jag. Och sen blir han ju så här, han ska bryta ämne där. Helt plötsligt så ska titta på publiken så här. Och de frågar... De ser bra ut. Och sen är det mest den här pinsamma delen som kommer. För de har ju haft då den här kysstävlingen. Ja, just det. Ja. Ja. Och så säger han så här. Ja, hur var priset? Ja, vi har inte fått priset än. Och så kommer men de kommer få ett ännu finare pris. De ska We'd love to get them. What was the prize, Vince? The prize was a trip to Toronto to see Kiss in concert. But unfortunately, the concert canceled out. Unfortunately, that's been canceled, but there's a bigger prize. What's happening is the winning couple, the world champs, will fly out to California, and from there, they're going on an 8-day cruise to Acapulco to recover. So it should be something. What did you think about this whole thing, Louise? Are you pleased that you participated? Oh, definitely. Jag skulle gärna vilja veta, hur gick det med priset? Är det någon som vet? Fick de här någonsin ett pris överhuvudtaget och har kysst varandra i så länge som de gjorde? Fan, hur länge det var? Det var så länge. Vänta, jag ska skriva. Jag ska gräva det där. Ja, för att det tar det. Fick de någonsin åka någonstans, de här som kysstes där och hållde på där? Och han var ju väldigt skäggig också. Ja, men... Han som vann, han var ju jätteskäggig. Det måste ju ha kliat överallt för fan på henne. Uff! Det är ett bra gräv att ta reda på. Ja, fick de något pris eller inte? Eller ljög Jean Simmons att det fanns ett bättre pris att få där? Ja, jag återkommer ur frågan. Ja, så att det är en jag tycker den är en utom... Jag gjorde faktiskt en t-shirt där det stod... Jag hittade Michael Douglas Shows logga. Så jag har gjort en sån t-shirt till mig själv där det är Michael Douglas loggan och sen är det gamla Kiss från den perioden som står bakom. Jättesnygg faktiskt. Har du tanten med också? Nej, tanten har jag inte med spread. Nej, det har jag inte. Hon är riktigt, hon gör den showen där. Men han var väldigt stor, Michael Douglas, faktiskt. Ja. Han var stor. Och samma när man ändå tipsar om så här. Det finns ju den här showen de gjorde. De här spelade Deuce, Nothing to Lose, Black Diamond. Det var någon låt till de spelade där. Jag tror att det var She. Ja, och den hette ju någonting speciellt den här. De har ju faktiskt en YouTube-kanal. Den showen. Mm.
Jag kommer inte ihåg vad den hette nu, men den är, finns en YouTube. Du kan hitta så många häftiga artister där som man har glömt bort. Och jag hittade ju en artist som jag måste bara nämna, för så Bernt blir lite glad här att jag varit uppmärksam. Det var nämligen så att David Bowie var med där. Ah. Och så hade han med en kvinna. Och jag tyckte så här, jag känner igen den där jävla kvinnan från någonstans. Vet ni vem det var? Hon hade någon speciellt artist. Det var ju Amanda Lear. Oj. Oh. Ja. Och jag tyckte så här, och jag började känna, och så gick jag in och började kolla på den här showen då, och så tittade jag, så vem fan, och så sökte. Ja, det kom ju fram. Det var Amanda Lear. David Bowie tyckte att hon var så fascinerande, så han hade tagit med sig henne dit. Aha. Och så uppträdde hon där och sånt där. Så att, det finns hur mycket godis som helst där. Men var det på den här kanalen de upp när det var ett jättebra bild på Kiss framträdande? Ja, det är du den hittar, va? Du hittar allt. Och det är deras egna kanal som finns där. Så att du kan inte kopiera någonting och lägga upp på en video, för den blir direkt pank. Det blir direkt strike, du får inte visa det här. Och det, man kan hänvisa det dit, för det är frukt. Du hittar så många gamla 70-talsartister som uppträder där. Och, sånt. Ja. Och sen tycker jag det är fascinerande med Kiss när man tittar på den. Kolla på publiken där samtidigt. Ja, men jag tror jag... Hur de är lite stela och de går igång faktiskt och är med. Och sen blir ju Peter Criss lite vild på Black Diamond där. Ja, han sparkar väl ner trummen och skit. Och Bill O'Coin står bredvid och bara nej. Inte en räkning till guldkortet. Men jag tror att den där showen var väl en av de första tv-showerna de gjorde. Det var väl Michael Douglas show som var den första. Jag för mig. Men den här är ju från ungefär den. Ja, de är jätteviktiga. Vi gör så här istället för att vi sitter och killgissar. För jag tror att, vad heter det, publiken visste nog inte vilka de här var i huvud taget från början. Alltså vilka Kiss var. Det såg ut som de visste det. Sparks var med i samma, inte samma program men i samma serie. Och de är väldigt vilda i böckerna, Sparks. ABC in Concert. Ja. Nu ska jag se här. Bandet uppträdde 19 februari med låten Nothing to Lose, Firehouse och Black Diamond från det nya albumet i tv-programmet ABC in Concert. Vilket blev deras första nationella tv-framträdande 29 april. Nej, det är alltså då 19 februari. 29 april så var de med i Mike Douglas show. Där kör de Firehouse. Men då är det ju... Är det den som heter då den här ABC in Concert? Är det den jag menar då med den här stora tv-framträdandet? Ja, för när jag tittar så den här är spelad... Alltså Dick Clark tv-show. Ja. Den hette ju Dick Clarks in Concert. Ja. Och det var ju ABC Television som producerade den. Och den var ju från 21 februari 1974. Ja, då är det den, som, då är det den första. Då är och så, det den första. Och så kommer de till Mike Douglas sen. Ja, för de kör ju fyra låtar. Ja, och det är den man ska gå in och titta på och söka fram. För den är väldigt rolig. Det finns så mycket godis där och du hittar sådana här stjärnor som var jättestora på den tiden. För tydligen så var ju även Foghat med där också. Och Melissa Manchester och Redbone och Kool & The Gang i det avsnittet. Ja, det finns hur mycket godis som helst. Men det värsta är att det är superkvalitet på det mesta också. Gå in och du som älskar David Bowie, Bernt, gå in och kolla på det där. Du kommer skratta åt Amanda Lear där när hon håller på att flaxa och ser hur vild ut ibland. Amanda Lear, du kanske är bra med henne. Det är säkert. Ja, det är bra. Ja, okay. Nej, men det var jättekul att se det liksom i knivskarp kvalitet. Ja, det är det som är häftigt. Ja. Jaha, Roger, ska vi stänga boxen här nu? Ja, eftersom Bernt börjar krokna nu. Så. Ja, han börjar krokna. Nej, då får du öppna boxen någon annan gång sen då med lite historier och sånt här sen igen då.
Ja, men jag tror den här gången hade vi inget stort tema. Det var mer små karameller med Roger. Ja, smörgåsbord var det verkligen den här gången. Ja, det har det här klassiska smörgåsbordet. Och nu har Mr. Bernt fått matkoma. Kört den. Karamellbord, mycket socker. Ja. Ja. Men gräv i det här så vi kom fram där. Ja, med kyss-tävlingen. Ja, hur gick det där? Fick du något jävla fick pris? De för pris? Fick de en buss? Ja, de skulle få, de skulle få en kryssning. Det var det som var det. Första var att de skulle få en kryssning eller resa till Hawaii, Acapulco där det ligger i Mexiko. De var det Acapulco eller Hawaii? Ja, det är Mexiko, ja. Då var det första resan var till Acapulco jag för mig. Och andra resan som han skröt om skulle vara till Hawaii eller om det var tvärtom. Det, jag kommer inte ihåg någonting sånt i alla fall. Det får vi se när Roger kommer tillbaka och berättar med bilder, filmer och vittnesmål. Ja. Då tackar vi Roger. Så tack så mycket Roger och ner i grottan och gräv igen då. Ja, jag ska kolla upp det där ordentligt så att det blir bra. Titta, han har redan börjat jobba. Han har inte tid att säga hej då till sina lyssnare. Precis, vi har knappt sagt hej då. Då tackar vi för alltihopa. Ha det så bra nu då. Tack! Detsamma! Hej!